Idag tänkte jag göra en okrastuvning där jag har 250 gram okra som jag har skurit i fina små bitar. Och så har jag tagit 1,5 lök och färd finskuren. 1/2 kopp olja tänker jag ta, eftersom det inte är så mycket okra och lök i den. Sen har jag tagit fram här krossad torkad röd chili. Är det? Den kan man ta efter smak och jag har tagit 1/2 tesked för att där kan man tillsätta efteråt också. Så att det inte blir för starkt. Och så har jag 1/2 tesked salt. Den kan man också ta efter smak. Nu tar jag 1/2 kopp olja. Tillsätter den. Så att det inte blir för oljigt eftersom vi inte har så mycket okra. Här har jag 1,5 lök finskuren som jag tillsätter nu. Så, och så måste vi röra om den. Låt den bli riktigt varm så vi släpper den lite en tag tills det har blivit varmt. Nu rör vi om lite då och då och vi rör om tills löken har blivit riktigt mjuk och lite guldbruna. Nu tror jag att det är färdigt. Så. Så nu tänker jag hälla i min okra här. 250 gram. Häller i allting. Det här är en väldigt enkel recept. Men det svåraste delen i den här recepten är att den här okran, när man skär den så släpper den en massa slemmaktigt. Ja, det är liksom klibbigt helt enkelt. Och den här klibbigheten ska man ju få bort. Så använd helst en nonstickpanna och rör om tills du ser att den här slemmet liksom börjar släppa från okran. Det ska vara riktigt fint. Löken ska vara för sig och okran ska vara för sig så att man ser att det är delat och ingen sån här vit. Ni ser att det blir lite så här slemtrådar. Sånt ska vi inte ha. Så vi rör om hela tiden. Och det är den svåraste delen i hela den här matlagningen. Och den som tar längst tid, för det är inte så många ingredienser i hela den här rätten. Utan det som tar lång tid är just att få bort den här slemmen. Och sen tillsätter vi bara chili och salt till sist när allting är klart. Det här är en väldigt bra träning för armen, märker man. Man börjar få ont i armen när man rör om den här hela tiden. Men, och det blir inte så mycket av den här hela, för den här okran krymper och löken krymper också. Så att har man väldigt mycket så blir det ganska lite när den är färdig. Men det bästa är ju att den smakar så himla gott. Så att det är något bra man får förvänta sig efter den här hela processen. Så, nu har all vita trådar försvunnit och då kommer jag tillsätta chili, den här krossade röda chilin. Börja gärna med lite för att när den här okran som sagt blir mindre och mindre, krymper liksom, så har man kanske lagt ut för mycket chili och då blir det för starkt. Så att man får börja med lite i taget. När man ser att det inte är så mycket okra kvar så kan man ju minska intag, ta lite mindre chili. Och sen tillsätter vi saltet. Saltet tillsätter vi sist för att
Om man häller i saltet och chilin innan det här vita slemmet har försvunnit, så salt är ju vätskebildande och saltet kommer göra så att det blir mer vätska i den här okran. Och vilket kommer göra att det kommer bli mer slem. De här vita trådarna kommer inte försvinna. Så att saltet ska man helst, man ska vänta med innan man lägger till saltet. Det är därför jag häller i salt och chili sist. Nu har vi blandat ihop det här och sen ska det här bara vara på väldigt, väldigt svag värme. På ettan skulle jag säga då. Och så låter vi den här okran bli mjuk. Och lite brunaktig kommer den här bli. Så, nu täcker vi den och låter den sjuda. Titta gärna till lite extra några gånger medan den sjuder. För att, så att den inte liksom har fastnat till där i botten. Då måste du röra om. Men så här ser det ut, ungefär halva tiden har gått. Och då är det ju 5 minuter max man ska ha den. Och man behöver inte röra om utan bara liksom titta till så att det inte klibbar fast någonting. Nu har det gått 3 minuter. Och okran är helt... Man ska inte vänta tills okran har gått sönder helt och hållet. För det är inte heller så fint. Men det här är helt perfekt. Bruna lök. Brun, guldbrun lök och sen grön okra. Fast okran är ju färdig nu ser man. Om man trycker till någon bit här på sidan. Så ser man att det är klart. Här är vår okra stuvning klar. Så var den här färdig. Och titta vilken fin färg vår lök har fått. Och löken ger ju en lite sötare smak. När den har blivit tillagad så blir löken ofta söt i smaken. Medan okra är en ganska naturlig smak i sig. Och det blir en jättefin blandning med lök. Och okra med ingen smak alls och salt och chili.